till en ny video. Äntligen tar jag mig tiden att göra det här. Alltså så länge jag vill att göra en fortsättning på träna bort diskbråck hemma. Jag vill att göra den här videon för dels är ju, jag har ju inte allt för många följare på min YouTube. Men den videon har ändå gått väldigt bra. Och då är ju det bevis på att diskbråck är sjukt vanligt. Och att det är många som inte riktigt vet hur man ska gå tillväga om man får det. Alla ser ju olika. Det finns ju 1000 olika övningar du kan göra och vilken är bäst för dig. Jag har ju då gjort en tidigare video för ungefär ett år sedan. Och jag har fått ganska mycket frågor. Så här, har du kvar ditt diskbråck? Hjälpte de här övningarna? Vad har jag mer fått för frågor? Ja, men jag börjar med den första frågan. Om jag fortfarande har kvar mitt diskbråck. Och svar är ja. Det har inte varit lätt alls. Och för att förtydliga så fick jag mitt första diskbråck under karantän. När covid drog igång. Vi satt ju inne mycket. Eller vi var bara inne. Vi fick ju inte gå ut i Spanien. Det gjorde att man inte rörde på sig. Jag slutade skejta. Och jag blev svag och jag drack väldigt, väldigt mycket vin om jag ska vara ärlig. Så den dagen när skateparkerna öppnade ungefär ett halvår senare så skejtade jag ganska hårt och min rygg hade blivit svag och jag fick då mitt första diskbråck. Det diskbråcket var inte lika stort som det jag har nu. För det försvann av sig självt efter några månader. Av liksom, jag gjorde lite yoga och jag har gjort yoga i flera år. Så jag är ganska duktig på att lyssna på min kropp. Om jag gör en position så känner jag så här, det här gör ont som fan. Då ska jag ju inte göra det. Men om det gör lite ont kan jag ändå göra det. För jag vill ändå liksom, man blir ju extremt stel i ryggen när man har diskbråck. Det vet ni som har diskbråck. Men jag ska försöka att göra en lång historia kort. För jag kan sitta här och babbla på i evigheter. Först och främst ska jag prata om ett redskap som jag tog upp i min förra video. Och jag vill förtydliga att den här flowgunnen som den heter finns ju att köpa typ överallt. Och den är ju då bra för träningsverk, muskelskador. Är du stel i nacken kan du liksom ha på den här. Den kommer i 5 olika munstycken. Jag älskar den här runda. Jag brukar ha den på min rumpa. Jag brukar ta den i nacken här. Och jag brukar även ta den på mitt diskbråck här. För man blir ju som sagt väldigt stel. Och jag som tränar upp min rygg nu. Liksom får ju muskler runt mitt diskbråck. Och ibland kan det bara vara extremt skönt att bara... Du vet om man har träningsverk i ryggen till exempel och bara köra den här. Så det här är ju då ingenting som tar bort ditt diskbråck. Men extremt värt att ha hemma. Alltså kan verkligen rekommendera. Så i min förra video jag gjorde för ungefär ett år sedan. Så berättade jag hela den här historien. Så jag tänker att jag drar det inte igen. Men för att sammanfatta så gick jag till kiropraktor, naprapat. Och ingenting hjälpte, alla sa olika, vad ska jag göra? Det slutade med att jag gjorde ingenting och jag bara vila och det försvann inte och det blev värre och värre och värre. Och ett diskbråck, i alla fall om du får ett sån här diskbråck som jag fick som gör så extremt ont. Du kan inte resa dig upp själv, du kan inte sätta dig i bilen, du kan inte knyta skorna, alltså du kan inte göra någonting. Bajsade Gucci Bell på marken, jag kunde inte ta upp det liksom. Och du vet, jag kunde inte sitta ner mer än kanske 30 sekunder. Sen när jag skulle ställa mig upp kom jag inte upp. Alltså det var för jävligt. Och att ha så ont, smärtgräns 0-10, så låg den på 15 varje dag. Och det går ju inte att leva så. Humöret, du är konstant trött, du sover inte. Så för er som har fått diskbråck, jag gör den här videon för er. För att hade jag fått den här hjälpen direkt så hade jag inte haft mitt diskbråck nu. Jag kommer även visa efter mina övningar som är väldigt lika de jag gjorde i första videon. Bara att jag kan ha lagt till några stycken. Så kommer jag visa 2 saker som bara på 3 veckor har fått mitt diskbråck att läka upp
till, jag vet inte exakt hur många procent, men jag känner ju i min rygg och jag känner förändringen. Så yes, jag tänker att vi går ut till poolområdet och så kör vi igång. Thank you.
har gjort att min rygg har läkt, jag orkar mer, mina muskler får lättare att växa så att jag får muskler runt mitt diskbråck är kreatin. Det här heter triple kreatin och jag har i en skopa varje dag i min smoothie. Eller det går att blanda i din juice eller om du har typ blåbärssoppa eller om du köper en köpt smoothie. Om du inte orkar göra smoothie eller har möjlighet att göra smoothie så går det. Och sen även proteinpulver. Jag är inte vegetarian men jag föredrar vegetariskt och när jag lagar mat själv och när jag handlar mat så köper jag bara vegetariskt. Äter kyckling och fisk och så ibland. Men större delen i mitt liv äter jag bara vegetariskt. Och jag tränar en hel del. Både skejtar och gymmar nu på grund av mitt diskbråck. Så jag får inte i mig protein. Så att det här problemet jag tror är att anledningen till hur mycket jag än har gymmat, kört yoga, varit ute och gått. Jag har ätit rätt och jag har även dragit ner på mitt vindrickande. Ni vet att bo i Spanien, det är faktiskt svårt när det är fint väder varje dag och livet ser lite annorlunda ut. Där livsstilen är ju helt annorlunda än vad den är i Sverige. Så det är ganska enkelt att helt plötsligt sitter du på en uteservering med ett glas vin och njuter. Så jag har i alla fall slutat med vinet också och jag känner att det hjälper inte. Vad fan jag än gör? Nu har jag varit hos en fysioterapeut. Och fått de här övningarna jag visade idag har ju då jag fått av en legitimerad fysioterapeut som även är min lilla systers bästa vän. Och hon kan sin grej. Och jag har gjort de här övningarna och jag har även tagit övningarna hon har gett mig för gymmet. Och ni vet, det blir inte bättre. Jag började med det här för 3 veckor sedan. Och proteinpulvret. Och det här proteinpulvret är Whey 80. Och det är så gott. Och det är liksom, det är så enkelt. Bara en skopa i din smoothie. En av varje. En skopa proteinpulver. Jag som är tjej. Och kreatin. Jag tänker inte sitta här och demonstrera om vad kreatin är. Det bästa är att ni googlar. För jag är faktiskt själv inte så här super super kunnig. Men min pojkvän sa att det var extremt bra. Och att är det någonting jag behöver så är det här. Jag vet i alla fall att det får dina muskler att svälla och de musklerna blir synligare. Så det här är ju någonting alla använder som gymmar och så vidare. Och kreatin är väldigt bra för att en skopa kreatin, då får du i dig precis den typ proteinet från kött som jag inte äter får jag då i mig varje dag. Så det är verkligen mitt tips. Annars hoppas att ni tyckte videon var bra. Och ni som har diskbråck hoppas att det hjälper er. Kör de här övningarna. Varannan dag, var tredje dag kanske. I början när man har diskbråck så är det viktigt att man gör sina övningar för att stärka upp sin rygg. Sen även kanske vila. Ett annat tips är att åka till simhallen. Om man inte har pool och simma, för simma är ju otroligt bra. Sen även promenader, ut och promenera, lite kortare promenader 2 gånger om dagen. Istället för att ta den där långa powerwalk-promenaden, för det har jag märkt att om jag går en riktigt lång promenad då kan jag få ännu ondare i ryggen. Så jag har blivit rekommenderad att ta kortare promenader lite oftare. Jag som har hund så är det ju perfekt, jag går ju på 4 promenader varje dag. Yes! Tack för att ni tittade och jag hoppas verkligen att ni testar de här övningarna. Och yes, jag har så mycket att berätta men vi tar det till nästa video. Så i alla fall tack för att ni tittade och subscriba gärna på min kanal. Nu är jag så nära 1000 subscribers. Så yes, ha det bra! Hejdå!